Hejsan! Jag ska köra lite GT. Ej! Jag ska börja en liten filminspelning här. Det är solen. Riktigt bra. Nu kör vi! James är sola. Jag gör en lampa så det blir lite ljusare. Ja, det är bra. Ja, det är börjat. Ja. Ljus. Jag fattar att det är så mörkt i det här spelet. Aj. Asmed Akela. Minibus. Nej men gamla taxi. Jag tror det är min. Det här är GH. Det här är... Vänta. Det är så man kan göra det. Bara new paint liksom då. Vad ska man göra? Stund hon var. Gärna. Skitunge som jag säger. Skitunge är i Perskins. Hon har fått några karateställningar. Fett in. Jag har inte om hon har syr nu. Utan sen kan vara hemsk. Det är också ganska fint att vara syr. Why I'm doing this? Jag raggar. Om man raggar ska man inte fega med. Man vet inte vilka de kommer. Va? Du, jag vill ha en liten hållbar video. Du, det är grönt! Och stanna! Så, att jag säger något lite mer. Nice. Oj. Så pressladd på honom, det gick ju sådär bra. Alla musanger. Fick en episod i veckan. Oj, snabbt breda. Rikta. Och där verkar det vara något kubbeigningsplatt. Där kan jag stund. Oj, hur känner jag mockåta? Världen vet inte det. Varför kör du på fel fil? Jag vet inte. Är det donuts?
håller de på med? Pappa som alltid ska iväg. Jag ska veta ett litet avgångsgrej på GTA Library Stories. Nej, vad heter det? Ja, det är en gammal GTA som heter Library. Det är Library Stories. Jag tror det är den här vägen. Kommer man komma till en hemlig ungefär vad? Alltså så. Jag tror inte man skjuter där. Det är typ på något som är lite avsmaklig. Det är ett kött man inte har. Hur ska jag? Och det vet man, det är jättebra på mig inte. Fettan, jag är sur. Jag vet inte. The girl from Rachel and I have been together for a long time, and she wants to take it to the next level. Whoa. How long have you been dating? You've been dating for 8 years. Just a... Jag tror jag gjorde fel, så jag känner mig fel. Bitch, car. Förlåt om ni inte ser någonting. Då är det jag som ska säga. Oh my god, oh fan! Ja, jag var på segling där borta finns det liv. Så vill jag tog det här. Men det är en LCB. Ja, och det här är greasy. Fanns det en lastbil där borta? Men inte så jag känner. Urspår. Roj. Det är på polisen, vi är på utryckning. Utryckning! Highest speeder! Oj. Fett. Vi ska hämta, jag ska visa vars, om ni kommer till den här vägen längst ut av kanten där det är några håll. Nu ska vi visa vars pepparna är här. Och vi ska se vad det är bakom som är sidan den här. Ja, man skjuter alltså. Nu kör längs den här vägen. Aj, jag såg inte det där. Nu ska ni komma till ett hus. Det är en liten torterna. Nej! Ja, en krav sitter där bakom den här. Jag tror inte. Det är en brand. That was a little bit of special. Oj. Den här är där. Oj. Om vi ser det. Jag är en skam för GTA. Och det sämsta gearen. Det är alltid känner jag hela. Jag missar några år. Hello, shit, my pants. I thought you thought. Ja. Man kan se hur lång den här episoden är. Den är 9 minuter. 10 minuter. Ja, nu måste vi nog börja ta våra slut här. Rätt för det. Ja. Hejdå. Ja. Hejdå, Tobias. Gubben där. Blommorna här. En liten drake här. Men ja, det är faktiskt jättesmörligt nu. Ja, vi kommer ju få in en episod i veckan, jag i alla fall. Ja, hejdå.